Hej, Patrik Rapp här från Sportformance Center. Idag tänkte jag presentera lucka nummer 5 i vår julkalender, eller fyskalender, därav glittret. Så. Dagens pass är fasen lite tuffare än de andra, så att, var beredd nu. Idag behöver ni någon form av timer, så intervalltimer, typ på telefonen eller något sånt där. Det är lätt att ladda ner på gratisvarianter. Och den ska ni ställa på 30 sekunders arbete och 10 sekunders vila. Och då kommer vi göra 3 varv av ett antal olika övningar. Och som vanligt så står ju liksom i beskrivningen här så står exakt vad ni ska göra om ni inte liksom hänger med när jag pladdrar på här. Så att första 30 sekunderna ska vi göra knäböj. Så många vi orkar. Ni vet, upp med bröstkorgen, knä över tå och så vidare. Boom. Så många vi orkar i 30 sekunder. Sen får vi 10 sekunders vila. Så kommer vi stå i statisk knäböj 30 sekunder sen. Bara så. Leende på läpparna, så här, man kan börja fundera på vad man ska ge för någonting i julklapp till folk. Så har vi 10 sekunders vila, skakar vi loss ordentligt. Sen är det utfast steg med ett ben fram, då kanske jag till exempel väljer vänster ben först eller höger, det spelar inte så stor roll. Här, upp med bröstkorgen, spänn rumpan, vi ska doppa det här bakknät mot backen. Behöver inte nudda backen, kanske några centimeter ifrån, doppa ner och upp. I 30 sekunder då, så många jag orkar. Sen nästa, ni hänger med här. Då är det statiskt utfallsteg på det benet. Samma ben. Leende på läpparna. Kul. Härligt med träning. Skaka lite grann. Nästa intervall. Då är det såklart med andra sidan. Doppar ner. Doppar upp. Så. Och sen sista intervallen. Statiskt. Här då. 10 sekunders vila. Och så gör vi om allting igen. Alltså 3 varv av första intervallen. Knäböj. Statisk knäböj. Utfallsteg på plats med ena benet. Statiskt utfallsteg på plats med samma ben. Utfallsteg på andra benet. Och statiskt utfallsteg ben på andra benet. Så att 6 intervaller som ni jobbar 30 sekunder på. 10 sekunders vila. 3 varv. Och sen vill jag jättegärna att ni tänker på mig när ni ska gå i trappor och sitta ner och allt vad det kan vara imorgon. Som vanligt, gillar den här, ge den en tummen upp. Prenumerera på Facebook, gilla oss på Facebook och YouTube. Och ja, följ oss på Instagram. Ja, ni vet det där. Kör hårt nu så ses vi imorgon.